Välkomna till Parasport Sverige, ett samtal om hur vi kan få bättre förutsättningar för mer parasport i hela Sverige. Jag heter Per Lagerström, jobbar på Parasport Sverige och med mig här i studion har jag Åsa Linares Norlin, ordförande i Parasport Sverige. Mm. Vi har tagit fram ett parasportpolitiskt program. Berätta, varför har vi gjort det? Vi gjorde det i samband med en undersökning som vi tittade på förutsättningarna just för ett fysiskt aktivt liv. Och i den undersökningen så kunde vi identifiera ett antal utmaningar som personer har för att komma från hemmet och till idrottsanläggningen. Och det är flera olika aktörer som äger problematiken i de här olika utmaningarna som är. En del är idrotten själv, men mycket annat ligger på en strukturell och statlig och kommunal och regional nivå. Mm. Så det är viktigt att få igång ett politiskt samtal. Ja, det är det. Det är viktigt att få den här kedjan att hänga ihop. Mm. För att det räcker ju inte om du löser 1 av 10 hinder eller 9 av 10 hinder. Om det fortfarande finns ett kvar som man snubblar på. Mm. Då kommer man i alla fall inte i mål. Och målsättningen är att fler ska kunna ta sig hela vägen fram. Mm. Och vi är glada över att ha med Pia Stensland, funktionshinderpolitisk talesperson för Kristdemokraterna. Välkommen till samtalet. Tack så jättemycket. En viktig fråga är ju tillgången till utrustning och hjälpmedel. Och det kan se lite olika ut. Vi ska lyssna på Vicky Vedin som elhockeyspelare och beskriver utmaningarna med att ha väldigt speciell idrottsutrustning. I vår förening möter vi många barn och ungdomar med stora funktionsnedsättningar. För denna målgrupp finns endast ett begränsat antal sporter de kan utöva. Det dessa sporter har gemensamt är att utrustningen är väldigt dyr och ofta behöver anpassas, vilket gör att man inte kan dela utrustning med varandra. För oss som förening blir det stora utgifter. Stolen jag sitter i är en elhockeystol. Den kostar 110 000 att köpa in. Utöver stolen tillkommer batterier samt ofta viss anpassning. För att man ska kunna träna och spela behövs det 6 stolar. Det gör att vi som förening får en utgift på cirka 700 000. Detta är bara ett exempel. Andra sporter med liknande problematik är race running och boccia. Hur ska vi som en liten förening ha möjlighet att bekosta detta? Eller ska vi vara tvungna att utesluta denna målgrupp på grund av för stora kostnader? Ja, vad säger du Pia? Det är en uppenbar utmaning med de här kostnaderna. Samtidigt med din bakgrund och dina erfarenheter av vilken roll som idrott kan spela för folks hälsa. Vad säger du? Nej, men jag tror att man måste se många delar, precis som Åsa såg i sin rapport. När ni studerar de här positiva hälsoeffekterna och man jämför personer som är aktiva och inaktiva. Att man får se det som en investering i inte bara den människan utan en investering i det totala samhällsekonomiska perspektivet också. Så att jag tänker att man kanske kan se på olika sätt på det. Att man kanske kan, jag tror att ni hade inne i ett politiska program så jag tyckte det var väldigt klokt att man skulle se om man kunde få stöd för mellankostnad. På vad kostar utrustning för en verksamhet som inte behöver anpassas. Och att man då skulle kunna få kanske via merkostnadsersättningen eller så, att man får bidrag till mellanskillnaden som går utöver det. Men sen handlar det också då om att man också får, när vi är inne på det tidigare, stöd till civila organisationer och de får hjälp med inkludering. Och där är det också en del i det här att man måste se att det är ökade kostnader som kommer med. Men jag tror att man måste se det som en investering i största möjliga mål, helt enkelt. Och den kunskapen, den måste spridas. För att många politiska beslut fattas ju på den här budgettabellen som ska beslutas på innevarande år. Mm. Och det där tror jag att man måste se mycket, mycket mer långsiktigt. Mm. Vi möter ju också, Åsa, det här med att kostnaderna eller investeringarna, som Pia sa, vilket är ett begrepp som vi gärna använder också, är på en budgetrad. Precis. Men vinsterna på en annan. Ja. Och inte samma år heller. Utan det är massa kostnader här i 25 år och sen börjar det. Mm. Och det är ingen som har det långsiktiga perspektivet kanske. Nej. Så att man ser hur, det. Hur når vi dit, Pia, att få den här långsiktigheten som du själv är inne på? Jag sliter med den
i och med att som funktionshinder för lite talningsperson så jobbar jag ju hårt med att återupprätta rätten till assistans och de här delarna. Och där är det ju precis det här tänket som man måste se. Mm. Det totala samhällsekonomiska tänket. Vilka effekter blir det om ett behov inte blir tillgodosett? Mm. Och på samma sätt kan man ju tänka med hjälpmedel. Att man ser alla de här negativa effekterna i försämrad hälsa, försämrad fysik, då blir ökade vårdkostnader. Har man en sämre fysik då kanske man inte har möjlighet att studera eller ha ork till att vara yrkesverksam på samma del. Och då förlorar man skatteintäkter och så vidare. Så att jag försöker mycket alltså, prata om de här delarna med mina kollegor som är beslutsfattare på olika nivåer så att man faktiskt gör det. För det är, precis som Åsa beskriver också, det är de här budgettabellerna och det ska vara innevarande år och det ska liksom bli plus minus noll. Utan jag tror att det handlar om ett kunskapsskifte och få ut det och få in det i olika, och jag kan göra det i min del genom att arbeta i riksdagen och prata om det i kammaren och liksom sprida det den vägen. Men det behövs ett kunskapslyft om vilken fantastisk effekt de här investeringarna har långsiktigt. Jag tänker, jag har en son som är 22. Vad kostar det att uppfostra honom? Egentligen. För det gör ju också det. Det kostar ju, det är också en investering som man gör med massa åtgärder under hans, med liksom förskolor och dagmammor och vanliga skolan. Och det är massa tjohej innan den här liksom varelsen börjar betala tillbaka någonting till samhället. Men det är som att den delen har man inte med när man börjar prata personer med funktionsnedsättning, utan då blir det bara en kostnad. Mm. Och jag tror att det finns väldigt, väldigt många som med rätt stöd initialt kan också börja ge tillbaka. Men man får många gånger inte en chans att göra det, utan man blir instoppad i det här facket som en bidragstagare, och då är det väldigt lätt att bara hänga kvar i det där. Mm. Det är väl nästan tvärtom så att effekterna för en person med funktionsnedsättningar, positiva effekten, skillnaden är mycket större. Ja, absolut. Än utan funktionsnedsättning. Ja, men så är det ju. Mm. Men du är inne på något otroligt viktigt där, Åsa, tänker jag, och jag tror också att man måste se men den här extra styrkan och extra kraften som det faktiskt ger, att som med funktionsnedsättning att också få fysisk aktivitet, den kan ju bidra till att vardagen dels blir så mycket enklare, men också att man kan kanske klara av mera själv. Jag tror att du i din studie där visade på minskade kostnader för assistans till exempel och sådana här delar. Så jag tror att man måste försöka få in det här helhetstänket, att se helheten, och den aspekten som du lyfter där Åsa är ju väldigt, väldigt intressant. Jag ska ta med mig den. För att men sen våra människor kräver en investering för att vi ska må bra och för att vi också i framtiden ska kunna bidra till samhället. Men jag tänker också att det handlar lite om att våga tänka nytt. För jag tror att vi stirrar oss så blind på att systemet ser ut så här, individ från en till en i hela assistansreformen. Det kanske finns andra sätt att tillgodose liknande eller samma behov för en större grupp om man gör det på en mer strukturell nivå. Så det tänker jag också är en del. Mm. Och sen tänker jag också så här, alltså, nu har man till exempel frågor kring funktionsnedsättning. Det ligger tillsammans med äldreomsorg. Och det är också så där, man kanske ändrar det nu, men det är alltid lägga ihop så där. Äldreomsorg, funktionsnedsättning. Mm. Så man klumpas liksom ihop och blir, och jag tänker så ofta att det är så lite av min vardag som handlar om att jag har en arm och ett ben. Mm. Det är inte det jag går och funderar över på dagarna, utan det är vad jag ska äta till middag och om jag ska ringa till den personen och vilka jobbsamtal jag behöver göra och vilka andra. Det kretsar. Sen är det andra liksom en parallellfil som går där det handlar om att serva proteser och permobiler och vad det nu är för någonting. Men först och främst är ju jag Åsa. Mm. Mm. Och den delen tappas liksom lätt bort i det här. Ett annat område i det parasportpolitiska programmet är det här med att också kunna ta sig till den idrott som finns. Och då kommer färdtjänsten in som
en viktig pusselbit. Vi ska lyssna på Stefan Jansson, rullstolsrugbyspelare, som beskriver sin erfarenhet och sin syn på färdtjänsten och vad den skulle kunna bidra till. Hej, jag använder mig av färdtjänst, och den formen av färdtjänst jag använder tillåter mig endast att ta med den rullstol jag använder till vardags. Jag utövar idrotten rullstolsrugby, och i den idrotten har man en specialutformad rullstol just för den sporten. Min fundering är så här: ska man inte kunna använda sig av färdtjänst och utöva den idrott man vill genom att kunna ta med sig sportutrustningen i taxibilen? Där fick du en direkt fråga, Pia. Vad är svaret på den? Och det känns ju faktiskt som en självklarhet, tycker jag. Det är någonting som jag har funderat på tidigare, och det kom ju faktiskt en statlig utredning 2018 som presenterades. Och där var ju ett av förslagen där i att man faktiskt skulle kunna få ha med sin extra utrustning i färdtjänsten då. Men vad jag förstår så har det inte hänt någonting med den utredningen ännu. Så att det är någonting som jag kan följa upp och se om det är någonting på gång där. Mm. För att det är ju helt absurt. Mm. Alltså, självklart så ska man ha med sig sitt hjälpmedel, annars är det ingen mening att man åker till träningen. Nej, eller man kanske inte ens åker till träningen. Nej, det är ju det som blir konsekvensen. Ja. Det är ju så. Ja. Mm. För det här är något som... Jag tänker också så här, att jag bor så förmånligt att jag har en fantastisk skog som jag bara kan springa ut och springa i om jag promenerar några minuter. Mm. Ändå har jag ett stort motstånd inom mig att faktiskt komma dit, att komma så långt. Och då tänker jag att en person med funktionsnedsättning har ju så ofantligt många flera hinder. Och då dessutom övermanna liksom den mentala kampen att ta sig ut. Så där måste vi verkligen göra vad vi kan för att underlätta. Mm. Och just, jag vill bara haka på det också, just med den tillgången och närheten till natur. Den är ju generellt inte så oerhört anpassad. Utan den kräver ju att man kan röra sig lite mer, ja, kanske än om man sitter i en rullstol. Men det, även där finns det ju möjligheter att faktiskt ta sig ut i naturen. Det finns ju mer och mer, bygger man ju sådana ledstråk nu som ska finnas, som ska funka med rullstol. Och då känner man att det finns så mycket mer. Jag tänker också nu under den här tiden som vi har på deala med corona. Det jag tycker jag hör ifrån folk, det är att jag är ute mycket mer. Jag är ute i naturen. Därför att naturen har en sån läkande kraft för alla människor. Och om du då inte får den möjligheten och tillgången, som du faktiskt skulle kunna ta din färdtjänst till liksom det här området och få komma ut i naturen i en vettig stol som funkar. Och sen är det ju stora skillnader över landet också. Precis. Att det är där ligger på kommunen eller regional nivå ibland, och det är ju väldigt olika vilka, vad man får ta med sig och vad som ingår och vilka kostnader och sådär. Så och hur många resor man får åka. Med ett liksom lite tydligare beslutsstöd utifrån vilka riktlinjer som faktiskt skulle gälla, och kanske också en jämförelse för att se hur bra funkar med färdtjänst i olika delar av landet. Vad kan vi lära av varandra, vad fungerar bra och så vidare. Så det tror jag är viktigt, att våga göra en utvärdering även om det är utspett på olika, på olika kommuner och regioner. Vi har pratat om vilken roll idrotten kan spela i ett liv. Vi ska lyssna på Mike Malmer som är aktiv inom Special Olympics och en av ambassadörerna för Special Olympics, om vad idrotten har betytt för honom. Om jag inte har haft idrott i mitt liv, då har jag suttit in i fängelse. För när man har funktionshinder, det är lätt att hamna fel. Men så har man idrotten, då har man andra kompisar, så vet man. Man får alltid vara sig själv. Behöver inte förklara egentligen. Och folk tar hand om dig på olika sätt. Om jag inte har haft idrott i mitt liv, då har jag suttit in i fängelse. För när man har funktionshinder, det är lätt att hamna fel. Men så har man idrotten. Då har man andra kompisar, så vet man. Man får alltid vara sig själv. Behöver inte förklara egentligen. Och folk tar hand om dig på olika sätt.
Om Mike hade suttit i fängelse om han inte hade haft idrotten, det får stå för honom. Han är bra på att fånga saker dramatiskt och han är bra på one-liners. Men han illustrerar ju det här med vilken skillnad idrott kan spela. Och idag så finns det ju inga riktade stöd till gruppen med personer med intellektuell funktionsnedsättning. Så att den gruppen riskerar att hamna i skuggan. Liksom. Vad är er syn på det, Kristdemokraterna? Dels så tror jag att det krävs mera kunskap och spridning av den forskning som finns kring hur bemötande sker med personer med intellektuell funktionsnedsättning. För det är så otroligt mycket fördomar som jag tror i sig blir ett hinder för delaktighet och så. Så det tror jag är en viktig del att gå in och bemöta. Och sen så ger vi kristdemokrater, vi går in mycket och stödjer ideella organisationer och föreningar och de här delarna. Så där gäller det att uppmuntra de goda exemplen som finns. Mm. Vad säger du Åsa? Hur ska, för att gruppen som Mike representerar i form av ambassadör Special Olympics riskerar ofta att komma liksom. Ja, de gör det. Ja, precis. Och en viktig faktor just för den här målgruppen är ju ekonomin. Mm. Därför att man många gånger ser också att man kommer från resurssvaga familjer som gör att det många gånger stupar på att man inte kan stanna på fritidsaktiviteten. Därför då går mitt skolkort sluta gälla klockan 17 och man har inte råd med den extra förlängda skolkortet som gäller fram till senare på kvällen. Och då tänker jag att det handlar inte om jättemånga kronor. Nej. Men små kronor skulle kunna göra en enormt stor skillnad för den här gruppen. Mm. Och där ser vi ju också, tycker jag, i mycket större utsträckning kanske när man tittar på personer med fysiska funktionsnedsättningar. Det här är ju grupper som hjälper varandra. Den ena kan klockan och den andra kan någonting annat. Och man kan liksom, tillsammans kan man bygga ihop en individ som ihop så funkar det här bra. Mm. Och det tycker jag är jättehäftigt att se. Att det finns ett sån sammanhållning i den här gruppen. Och där man verkligen liksom, ja. Och det kan ju inte riktigt många personer med fysiska funktionsnedsättningar kanske alltid göra på samma sätt. Där får jag tillägga där att när vi pratar om ekonomisk utsatthet och de här delarna också, där har vi kristdemokrater föreslagit ett så kallat fritidskort som är laddat då med pengar som ska gå till idrottsverksamhet eller till kulturskolan. Och då tänker vi oss att alla, det här är då till barn i skolåldern mellan årskurs 2 och årskurs 9, om man lägger en grund för en fysisk aktivitet och man delaktig i tidigt. Och då tänker vi oss att alla barn får en grundpeng på 500 kronor. Men om du lever i en familj som har ekonomisk utsatthet så kan man få stöd upp till 2400 kronor om året. Och en sån del, precis som du säger Åsa, kan ju vara den där faktorn som faktiskt gör att man faktiskt kommer iväg. Mm. Mm. En annan sån här grundläggande sak och en ingång till idrott och rörelseglädje kan ju vara hur skolan bemöter personer med funktionsnedsättning. Vi ska lyssna på Nicolina Pernheim som själv utövar judo men också är lots i ett program som Parasport Sverige driver. Om hennes erfarenheter och hennes bild av hur skolan bemöter en del personer med funktionsnedsättning. Hej, jag heter Nicolina Pernheim och jag är en blind landslagsjudoka. Jag har kontakt med en hel del barn som har synnedsättning eller blindhet och jag blir väldigt ledsen när jag ser att det inte har hänt så mycket sedan jag gick i grundskolan. För bara någon månad sedan så fick jag telefonsamtal från en blind 12-årig tjej som var väldigt ledsen för att hon inte fick lov att vara med på idrottsdagen. För hon skulle ha orientering och skolan kunde inte anpassa det för henne. Så hon blev tillsagd att det var nog bäst att hon var hemma den dagen. Vad tänker ni göra åt det här så inte det här återkommer igen och igen och igen? Ja, vad säger Rosa? Det här känns igen? Det här känns igen, absolut. Mm. Och varför? Hur kan det vara så här? Ja, det är svårt att förstå hur det kan vara så. Det
Nej, det är bara, jag tycker det är bara svårt. Det är svårt att förstå var problemet är någonstans. Mm. Även om jag kan, det är klart att jag teoretiskt kan begripa det, men någonstans så hade man väl hoppats att vi hade kommit längre. Mm. Vad säger du, Pia? Nej, men det är ju så otroligt sorgligt. Det sätter ju djupa sår hos de här barnen som inte får vara delaktiga och få vara med. Så det är otroligt viktigt. Vi har tidigare i våra motioner i riksdagen tryckt på det här med att personal som jobbar med barn med funktionsnedsättning måste ha en kunskap, och då har vi fokuserat mer alltså inom LSS-verksamhet och de här delarna, men det borde man ju såklart utvidga även till skola och de delarna så att man får en höjd grundkunskap om bemötande och inkludering. Och sen just när det gäller personer med nedsatt syn så är det också vikten av att få ha en ledsagare och de här delarna, att man tillsäkrar de delarna. Mm. Sen tror jag också att ni föreslog i ett program det här med ett kunskapscenter just för personer med funktionsnedsättning och vikten av fysisk aktivitet och de här delarna. Det tror jag är jätteviktigt. Jag kan forska i grunden, så det är därför jag är så väldigt förtjust i delar som handlar om hur man arbetar evidensbaserat och hur man når ut med kunskap så att det sprids i samhället. Vad vill du säga? Nej, men jag tycker att Pia var inne på någonting väldigt viktigt här. Vad skapar det här hos de här barnen? Mm. Och det där tycker jag är så, för redan där visar vi på att du inte duger, du får inte vara med. Mm. Och det där, så hade det där hänt något annat barn i något annat ämne, nej du förstår inte matte, du vet, då är det, gå hem och sov på saken så får du se. Alltså det hade blivit uppror och föräldrar hade skrivit och ringt och allting. Men det här ämnet och den här målgruppen, då kan man göra så här. Mm. Och det här och de här eleverna, ingen protesterar, för man är så van. Mm. Och de här eleverna går ur med grundskolan med inte fullvärdiga betyg. Mm. Som påverkar nästa steg också. Mm. Mm. Ja, det där var de ämnen och områden som vi hade tänkt prata om. Och jag tycker vi har haft ett bra samtal. Mm. Om det beror på forskartätheten i samtalet vet jag inte, men vi har pratat om kunskapslyft på flera områden. Mm. Och det kan väl vara en väldigt viktig pusselbit i det här. Nej, men det är en väldigt viktig pusselbit, och vi har ju knutit flera olika lärosäten till oss på Parasport Sverige. För det ligger ju inte i grunden i vårat uppdrag som idrottsförbund att göra det. Men vi har kontakt med 2 eller 3 olika institut runt om i landet som forskar på lite olika delar kring just de här ämnesområdena som vi har varit inne på. Mm. Pia, något slutord som du vill skicka med in i det fortsatta samtalet? To keep up the good work. Jag tycker att det är så otroligt viktigt. Att, jag menar, det som Parasport Sverige har förstått, just vilken investering det är att se till att personer med funktionsnedsättning redan från tidig ålder får möjlighet att delta i fysisk aktivitet. Att det verkligen är en investering och att det ger sådana besparingar i samhället i stort i rena pengar. Den kunskapen, den måste ut till beslutsfattare. För når vi dit så når vi också till ett mer medmänskligt och inkluderande samhälle. Mm. Det tackar vi för, Pia. Som sagt, där var ett samtal om parasport i Sverige. Det kommer flera och vi fortsätter arbetet tillsammans.